Det här är kanal Glenn med mig Erling och du som är Glenn som tittar på det här på baraben.com eller öppna kanalen, varför inte. Idag har vi äran att ha två riktigt sköna gäster här. Det är två målvakter från två olika generationer kan man säga. En hjälte från cupfinalen förra året och en lite äldre hjälte från fotbolls-VM 94 minsann, John Alvbåge och Thomas Ravelli. Välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Kul att ni vill komma hit. Ja, kul att vi fick komma. Nu får ni åka in och äta tänkte jag säga, men Thomas, du har inte dragit så mycket mat ens. Nej, men det är lagom mycket, eller? Jo då. Mycket ägg gillar du. Ja. Det var utbudet som var för dåligt kanske. Mm. Det tror jag inte. Det är ju, verkar väldigt hälsosam kost i alla fall. Mm. Jag tänkte på det, Johan, du kan väl berätta om hur du såg på Thomas när du var yngre och vad din relation är till honom idag och hur han kanske har påverkat din karriär på något sätt. Ja du, jag kanske inte ska fjäska för mycket. Nej, men allt jag säger är sant så att nej, jag valde så många grabbar även idag, så här fotbollstoking, man tittar på det mesta och laget nummer ett här när man växte upp var ju blåvitt. Dels för att det låg så lite generationer, alltså farsan gillade det, morfar höll på och gick alltid på matcher och så vidare och så vidare, och då var det blåvitt som gällde och man växte upp och blev blåvitt. Och sen givetvis när jag född 82 och hade ju mina unga år om man säger då på 90-talet då. Kommer du ihåg mig från 90 då? Ja, nej, men precis. Nej, men Italien. Nej, jag minns. Kommer du ihåg det VM? Ja, jag minns i alla fall att jag hade hela Panini-albumet från VM 90 helt fullt. Nej. Jo, och det har jag än idag kvar hemma i min hylla. Så ja, det är mitt största minne för att jag samlar mycket Panini-bilder under VM 90. Men det första VM:et var 90 alltså? Ja, det har minne ifrån sådär, ja. Precis. Vad var jag då? 8 bastar. Mm. Starkt alltså. Det är 70 kommer jag ihåg första VM:et. Vad gick det då? 70? Ah. Ja, det var i Mexiko. Nej, jag ska inte. Mexiko? Helt ja, det var ju Mexiko. Ja. Det vet jag. Och vilka vann? Herregud. Det får du ta då. Ja, vilka som vann VM 70? Ja. Brasilien. De spelar emot? Något annat land. I jag vet Italien. Inte. Italien. De vann med 3-2. Vi sa Italien. Du menar i? Nej, nej, i Brasilien. Att du skulle briljera vilken stad. Ja, det var väl i Mexico City var det väl? Ja. Vi hade en sån programidé från början att vi skulle bara lämna er två här. Ja, så skulle vi gå och sätta kaffe och sådär. Ja, det är nästan så att börja gå. Jag ska vara tyst. Det är nästan, just av den anledningen så måste jag ta in dagens första tittarfråga. Ja, vi lämnar frågan helt då. Nej. Nej, men jag fick inte komma upp med svaret hur det blev. Nej, det blev inte så. Men ska jag förkorta det långa historien? För du har en grej med det också. Ja, jag kan ta upp den här och visa strax. Det var därför jag råkade komma. Jag råkade komma någon minut lite sent. Jag har berättat när jag fotot förut. Det tror jag att det är från en fotbollsskola ute i Torslanda. Nej, det är det inte. Men jag har berättat om den här incidenten. Eller... Vad var incidenten? Nej, men för mig det var det en stor grej. Det här är ett bild från 1992. Det har du även berättat om i ditt sommarprat. Ja, när du stod och signerade ja, men bollar det har jag och så i femman där. Detta, jag hittade den bilden hemma i ett album. Och håller upp den. Ja, eller bara köra den upp i den kameran. Det är en bra grej. Så där står jag då med boll man fick köpa där då. Med någon EM-logga där och så. Ja. Hur som helst så minns jag från det här tillfället att jag kunde inte säga någonting. Jag bara räckte fram den och fick inte ut något ljud. Det var ju så stort där. Man, och du var ju snäll och hejade och sådär. Och skulle kallprata lite då för du fick inte ut någonting ur mig. Nej. Då hade jag den här svarta Los Angeles Kings-kepsen på mig då. Ja. Det ser man inte nu att det är, men det är en jag vet att det var en Los Angeles Kings-keps. För den hade jag dag ut och dag in och den blev ju brun till slut. Och jag använde den så mycket och tvättade den så den var svart. Men ett hockeylag va? Ja, ett hockeylag. Los Angeles Kings, precis. Det ligger i Amerikat. Ja. Och då sa ju du så för att vara snäll. Ja, Los Angeles Kings. Ja, så du spelar hockey säger du då. Mm. Och då blev jag så här, jag tappade allt för jag blev så besviken då att du trodde att jag gillade hockey när det stora i mitt liv är fotboll och framförallt att jag är ett sånt
stort fanatisk fan av dig då. Ja. Och jag bara, jag fick inte ut någonting, ännu mindre då. Och så sen var det nästa tur och du hade signerat. Jag gick därifrån utan att ha sagt någonting. Och du gick därifrån och känslan var ju då, nej, han är väldigt rolig, jag spelar hockey. Liksom. Så gick jag då till morsan och hon stod där, hur gick det, vad du sa, pratade något med mig? Och jag bara, nej, jag fick inte ut någonting. Och jag var lite ledsen då, även om jag ändå var glad. Liksom. Det var det, och så sen, ja. Hittade jag den här bilden då, tänkte den passade att ta med hit. Men du, när var första gången du träffade honom sen efter det här då? Efter det här? Jag vet inte. Jag såg ju Thomas varje hemmamatch ungefär på Gamla Ullevi då. Men du såg väl aldrig mig. Jag stod ju alltid ofta bakom när jag var där en tid innan och kollade uppvärmningarna och sådär. På, men ja, den... Man hann ju se Micke Nilssons alla uppvärmningsskott ute i ån där. Men sen var ju det man såg när du värmde upp och sådär. Sen tog det några år till att jag var något sommarproffs typ, jag var 15 bast eller något på kamratgården. Så hade jag någon tid över och satt med alla målvakterna där och då snackade vi lite också. Mm. Och då är det vi inne i 97 eller något. Du... Ja, det var precis, jag slutade 97. Så. Ja. Så. Men just det där med att du inte hade någon mål i munnen där, det har gått över alltså. För det är problem. Jag tar revansch för det nu. Jag har haft dig som förebild. Men jag var också ganska blyg när jag var liten, kan jag säga. Ja, var jag. Kan man lugnt säga. Nej, men så min svara på din fråga här då var att relationen är väldigt speciell och den har hängt med mig hela karriären så sett. Jag har ju alltid tittat på mycket fotboll och velat härma och göra likadant och då har det varit alla möjliga målvakter. Men Thomas är ju den stora då tillsammans med... Nej, men jag gillade ju den store dansken där med Peter Schmeichel där. Och sen är x antal andra också givetvis. Men Buffon, gillar du? Ja, absolut. Det är lite mer nutid då. Men då när man växte upp och var så här ung grabb så var det ju de keeprarna som man såg upp till. Och framförallt Thomas då eftersom man håller på blåvitt och sådär. Så är det. Därför är det extra stort för mig att gått hela den vägen då som sån här liten snorigt litet fan som bara gillar blåvitt till att få spela där heller. Själv. Nej, jag menar, du har ju varit och vänt och kommit tillbaka och sen har gjort jättebra ifrån dig. Du har ju inte haft världens enklaste väg. Nej, det måste det. Vet du hur länge stod du bakom Benga? Det blev ju ganska kort, men... Ett år? Ja, nästan. Eller nej, det var ett halvår typ. Ja, jag stack ganska snabbt där. Jag skulle säga att jag gav upp, men det var väl lite så att jag kände att jag måste fan få spela matcher. Och det kom jag två här. Men Benga blir ju aldrig skad. Nej. Han gjorde ju det. Ja, men han borde ju fatta. Jag säger inte att jag skulle stått. Jag säger bara att det var tufft att jag inte fick spela. Och när det danska laget Viborg hörde av sig, då hoppade jag på det ganska snabbt då, så det blev inte riktigt det att jag knöt näven och... som man ska att jag bara knöt näven och kriga på den gången, utan då hoppade jag på det. Nej, men det fanns ju ingen chans. Han gick aldrig in i närkamp heller, Benga. Så klart att han inte blir skadad. Nej, men... Förlåt, Benga, låt mer det. Nej, men då har vi också ännu en legendar, va? Ja, ni får inget säga. Jag måste ta den nu. Och då får vi ta det. Hästfält, en man du känner till. Ja, vem? Gustav. Ja. Han har ställt en fråga till er två. Som vi skulle... Och då så... Är det någonting från Öland? Nej. Det är en himla tur det. Han säger så här. Hej Thomas och John. Även jag är en gammal målvakt. Och jag undrar, varför är målvakter alltid så jävla tjötiga? Och så säger han det att PS Thomas får börja för vi har en tv-tid att passa. Mm. Ja, där satt han ju verkligen pricken. Det var en väldigt bra fråga. Det är ju en väldigt komplex fråga. För det är så svårt att svara på det, för alla är ju olika. Det finns ju målvakter som har varit väldigt tystlåtna också. I min generation med Bernt Ljung i AIK exempelvis, han sa inte så mycket. Och när han sa någonting så skrattade alla. På ett positivt sätt, alltså det var inte så att han sa något dumt. Isaksson säger inte heller, han säger ju ganska tystlåten kille. Men jag tror att det handlar om att man är under sån press hela tiden. Så på något vis är det så att den här känslan av nervositet och den här jobbiga känslan man har i kroppen inför en match måste ut på något vis. När man då har spelat matchen så börjar man snacka som bara det. Men precis före matchen, några timmar innan, då är man ju tystlåten. Så att det kanske är så att man bygger upp en spänning som måste ut också då, va?
Men sen tror jag också man måste vara lite speciell för att ställa sig det här målet för att veta att gör du ett misstag så syns det direkt. Men ni är ju speciella, ni, alltså målvakter, vi sa ju det förut, målvakter gillar ju på något sätt att stå i centrum. Alltså, det måste man inte göra det? Nej, det är nog en både och, alltså, det är en väldigt ambivalent känsla det där. Alltså, att både att man vill ju att få, jag känner ju alltid att jag vill att folk ska må bra i min omgivning. Mm. Och då kanske man bjuder på sig själv och snackar mycket och försöker få att folk att skratta. Och, det är den typen av känsla jag vill förmedla. Sen säger man ju saker och ting fel, det vet vi ju att vi gör ibland. Men vi menar ju inget illa med det, utan ibland blir det fel eftersom munnen går hela tiden och man hinner inte tänka ibland. Alltså. Men en fråga, intressant fråga är ju varför blir man målvakt från början? Hur blev ni målvakt där? Från början. Nu får jag vara tyst. Nu har jag pratat för mycket. Nej då. Jag har ju mycket att käka också, så att du kan vara tyst en stund. Nej, men det är intressant att höra. Börjar man som utspelare och så blir inslängd målare, hur är det? Min del var jag var ju för dålig ute. Ja. Jag fick ju mitt intresse för fotbollen i Åtvid. Där pappa var lagläkare på den tiden. Så Andreas och jag, och äldre bossan Stefan, han är två äldre än Andreas och mig. Då, så vi började ju, det fanns inget lag att spela i, utan Stefan som fick spela i ett fotbollslag då, medan vi bara hade sån här spontan fotboll. Sen flyttade vi till Växjö 69 och där började jag spela fotboll då. Men jag platsade inte, jag satt mest på bänken eller så var jag högerback. Men däremot så fick Andreas och Stefan, mina två bröder, alltid vara med och spela. Det var ju ingen skoj. Så en dag kom inte målvakten, då hade man ju spelat så mycket spontan fotboll och stått i mål också. Och spelat överallt. Men nu hoppade du in och ställde dig i målet för du är så dålig ut ändå. Så de till och med, så blev jag målvakt. Så 12 år kanske jag var. Det var inte mitt... Alltså, jag spelade bara fotboll för att jag tyckte att oj. Det var inte så att jag hade en sån här tanke på att nu ska jag spela i landslaget eller i... Det kom lite senare. Sa du det då? Så här, vem är bäst nu till dem? Revanschen liksom? Nej, det har, sån där känsla har jag aldrig känt. Det där, nej. Det där revansch, det gillar inte det ordet alltså. För det tar bort så mycket positiv känsla av det du själv har uppnått. Om du nu gör, alltså om vi blir nedskrivna någonstans och sen gör vi en kanonsäsong eller en kanonmatch efteråt. Och den journalisten då som har skrivit dåligt om oss eller har sagt att vi är värdelösa. Om jag hela tiden ska gå och tänka på att jag ska ge igen till den här människan och känna revanschlystnad. Då tar man ju bort den där positiva känslan att man har gjort någonting bra. Så revansch har jag aldrig känt. Det har inte varit någon drivkraft för mig direkt. Utan det är mer den känslan att man verkligen har lyckats med någonting. Det är det som driver mig framåt, den där glädjen. När man kan vinna en match tillsammans med 14-15 spelare till och gå ut och ta några pilsner efteråt. Det är den känslan man vill ha. Vad var det som fick dig att bli målvakt då, Jan? Det är liknande historia som Thomas berättade. Jag minns, det mest konkreta minnet jag har är att vi hade en liten grusplan precis i radhusområdet där jag bodde i Torslanda. Och där var det, alla kidsen spelade ju där från området, som man säger. Och då var det många äldre och jag var ganska liten jämfört med de äldsta då. Och så, jag stod väl mest ute och visste inte riktigt hur man skulle spela liksom, fotboll egentligen, men jag ville ändå vara med. Och så var det så när det saknades målvakt i någon bur där, så sa någon av de stora tuffa killarna då, kan inte du stå? Och då sa man inte emot direkt, och så då ställde jag mig. Och då kanske hur gammal var du då? Nej, men då var jag nog en 7-8 år. Va? Och då... Ett 11-mannamål eller? Nej, det var så här en liten... liten plan bara. Går jag och tittar på den planen idag så är den ju säkert jätteliten, men då var det ju stort liksom. Och målen var ju mer höga än breda då. Ja. Men hur som helst så minns jag bara att det enda minnet jag har därifrån var att det kom någon kille fri då och jag mer eller mindre nästan vände mig om och var rädd för bollen, men han skjuter ju på mig då och så blev det ju, vilken räddning, och det kom några av de här större killarna och klappade mig på axeln och sådär. Då växte man ju väldigt mycket. Hur kan du komma ihåg sånt? Ja, men jag har minne just av den grejen, att det hände. Sen har jag inget annat minne av det. Men sen började jag mer och mer i laget i Torslanda där och stod... Ja, varje gång de frågade mig mest om jag ville spela eller stå i mål så gjorde jag det. Annars så... Jag hade ingen koll liksom när jag var riktigt så här liten, 7, 8, 9 år.
Men kan det inte vara... Jag var både ute och målvakt menar jag. Ja. Så till slut så men vad var det som, vad var det som gjorde precis när du visste att du skulle bli målvakt? Alltså, när kände du det alltså? Att, när du trodde att du kunde bli bra alltså? Ja, men, hur gammal var du då? Ja, men då var jag nog när vi började på, här, på 11-manna i slutet och 7-manna. Var man då? 11, 12, 13 började man på 11-manna. Just där omkring så märkte man väl att... Att du kunde bli då? Ja, men att folk tyckte att man var duktig och sådär och kunde ta mycket bollar. Och jag har som sagt vad ska man säga, alltid gillat att vara målvakt. Och man har ju inte vetat hur bra man är när man växer upp i Torslanda där, så vet man inte riktigt. Och det blir mer en vad ska man säga, uppdelning eller selektering som är ett ord på alla släppar nu med alla möjliga akademier och sånt. Mm. Men när det tas ut till stadslag och sånt. Kommer du med där då? Ja, men då börjar man bli uttagen och man var på någon sån här stadslagsuttagning med alla målvakter från distriktet. Samlades på Vallallas gamla konstgräsmatta och när man dominerade där ganska mycket och förbundsgubbarna tyckte att man var duktig och sådär. Då fattar man väl mer och mer, jag kanske är ganska bra och kanske är det detta jag ska hålla på med. Samtidigt spelade jag handboll och det tyckte jag i princip var roligare. Ja. Men... det blev bara att när jag kom med i pojklandslaget typ som 15-åring och inte ens hade kommit med i distriktslaget i handbollen så kände jag att nej, men då kanske det är fotboll jag ska satsa på. Så sen därifrån då har det väl blivit. Sen dess menar jag så har det varit fotboll nästan professionellt sen 15, 16, 17 år. Och här är vi nu. Och här är vi nu, ja. Här sitter vi och äter god mat. Många år kvar, 8 år. Jag hoppas det blir en sån jobbig jävel som... Det var 40. Ja, varför inte? Nej, men förhoppningsvis har man motivationen och fysiken, så varför inte? Vet ni vad? Vi hoppar från det ena till det andra här. Jag vet att vi kommer in på saker, men... Och det är skitkul. Ja, det är det. Det är, vi sitter bara och hänger med i flowet på ena sidan här. Men vi ska ta och titta på ett klipp faktiskt. Och det här klippet behöver egentligen ingen närmare presentation, tycker jag inte. Okay. Vi kör igång det här. Ja. Men det brukar ju Patrik Ekvall säga, alltså, en straff är aldrig dålig om den går in. Men vad tänker du när du ser det här? Är du liksom, hur ofta ser du det och vad förändras det med tiden? Dina känslor kring det? Nej, men det har ju betytt så mycket i mitt liv. Det vi pratade om det precis innan, jag var ju väldigt nedskriven för VM och ingen trodde på mig. Och vi spelade dåligt, vi spelade inte bra överhuvudtaget. Så att det var ju... Vi fick stryk mot Danmark borta på parken med 1-0 innan vi stack och mycket skador i laget, ingen trodde på oss. Och framförallt vi målvakter fick ju väldigt mycket påskrivet. Så det är klart det betydde jättemycket för mig. Och den här tacksamheten som jag känner både själv för att det gick så bra och den tacksamheten och den glädjen man känner när man träffar människor som har sett det här och upplevt detta tillsammans med mig. Det gör mig också väldigt varm i hjärtat, det får jag säga. Vi träffar ju en här utanför, bara precis innan. Precis nu innan kom du fram. Till och med höll på Hammarby och hans kompis höll på AIK och kom fram och utade kort på en dörr. Ja, gött. Men landslaget, alltså, hur kunde Sverige vara så bra då? Var det att det var så många från Blåvitt med eller vad var det som gjorde det? Det var nog en stor anledning till jag. Men det är ju ganska häftigt. Vad var det, 12? 12 av 22. Var det så många? Ja, jag tror det. I alla fall, Lusic blir ju sen, men... Ja, det var ju den här gruppdynamiken på något vis funkade. Alltså Tommy har ju ett ledarskap och ett sätt att vara som gör att vi i gruppen funkar, tror jag. Väldigt timid i sitt sätt att leda laget, höjer aldrig rösten och blir aldrig arg på det viset. Utan han får oss spelare att röra oss åt det hållet som han vill och vi gör det tillsammans. Och sen tror jag vi trivdes tillsammans. Det var ett gäng med
som hade skoj tillsammans, Bolin och Limpman och Klasse Ingelsson och Lasse Eriksson, de kallade sig för Musgänget. De tog iväg och hittade på roliga saker ut och... Vad för grejer? Ja, men åkte en helikopter och flög dem under, jag tror han berättade för mig, de flög under Golden Gate-bron och sådana saker och... Alltså, de hittar på lite roliga saker hela tiden. Det är inte ute och parta, utan det var med att de ville göra saker tillsammans. Mm. Jag låg bara på mitt hotellrum och sov hela tiden. Jag umgicks inte med någon. Jag hade eget rum, tränade, gick upp och la mig, fokuserade, tittade på tv. Vi gjorde någon utflykt till Alcatraz, det var det enda jag gjorde. Men det var ju annat på 80-talet, det berättade du i telefon för mig. Men... Ja, det var det med på. Det var det annat. Men det här var ett VM. Ja. Och där fick vi ju lära oss efter VM 90 att det här är ju stort alltså. Mm. Här går det inte att vara 100% fokuserad. Så ni skärpte till er efter VM 90 när det hade gått så dåligt? Så. Vi lärde oss då av att hur man ska träna, hur man ska ladda upp. Hur mycket fokusering man ska lägga på matcher och träning. Så. Mm. Det här är ju en erfarenhetsfråga. Du var ju med i Tyskland. Du vet hur stort det var. Ja, absolut. Nej, det var ju en jätteerfarenhet att ha. Men det är ju inte som att spela en allsvensk match eller en vanlig Europa Cup-match eller en Champions League-match. Det är ju du är så påpassad. Det är... Samtidigt kände jag att just det lilla jag var med. Ja. Så man visste ju hur stort det var, men vi bodde ju ihop en månad innan och man var ju ganska, vad ska man säga, man var ju i den här gruppen, man var inte så mycket med själva samhället, så man visste inte riktigt hur snacket och så var, och man läste inte alla tidningar, utan vi var den här bubblan, så när väl matcherna, det började bli matcher, så kändes det ju ändå som att det inte var så stort som det ändå var, förstår du? Jag förstår det med. Alltså att det kändes ändå som att... jag hade kunnat gå in och lira där utan att pissa på mig och nervositet liksom, bara för att vi var liksom som ett lag där, vi hade, men... Ni var så ihopsvetsade och det fanns ingenting utanför? Nej, lite så var det. Vi hade vårt ställe där i Bremen, bodde vi väl och sådär, men för mig med... Men ni spelar ju för tusan i Berlin? Ja, men vi... det var ju sen... Ja, men vi... Ni spelar i... Vad hände? Vi tog tåg dit eller något. Nej. Fan var det? Nej, jag minns inte riktigt. Jag tror vi bodde i Bremen. Ja, för ni spelade väl där nere i Köln, ja, spelade de också någon match? Ja, det var slutspelet där, England. Men du, våran avgående sportchef Håkan Mill var ju med då. Mm. Hur var han då? Charles Ingvar. Han hade en plan. Kallade han det? Kalle Mild. Ja. Nej, men Håkan, alltså, Håkan var ju alltid som Håkan är. Han sa inte så mycket, utan han gjorde sitt jobb på plan. Lite glimten i ögat sådär utanför planen, men ganska tystlåten och... han gjorde ju en fantastisk insats när han fick hoppa in och spela. Det var ju, han var ju inte ordinarie när VM startade, utan fick ju hoppa in när vi fick skador eller avstängningar. Och det gjorde han ju med den nära. Var han extra glad på dig för att du räddade straffen eftersom han hade missat? Jag har aldrig fått höra detta utav Håkan faktiskt. Nu när han slutat som sportchef i Blåvitt så får han hitta på någonting kvar. Så han tackade inte lite extra sådär? Jag tror inte jag behöver höra det utav Håkan. Jag förstår nog det ganska väl att det betyder väl lika mycket för honom som det betyder för mig det här. Solklart så är det så. Mm. Så jag behöver inte det, utan jag vet att jag känner Håkan så väl så han behöver inte säga det till mig. Men om vi tittar lite på nutid, om vi spolar fram lite då. Vad har du för dig idag? Du har ju sett dig lite i tv nu. Och... Ja, när jag slutade med fotboll 99 så började jag föreläsa. Mm. Så jag har gjort sedan dess föreläsningar, lite konferensjobb, lite tv-jobb och sådär. Och nu har... Och jag och Andreas, tvillingbrorsan, startat ett projekt där vi försöker sälja kalsonger, t-shirts, strumpor, handdukar, sängkläder, löpartights och sånt där till idrottslag som i sin tur kan sälja det vidare för att tjäna sina pengar då, om de ska åka iväg till
cup och liknande. Mm. Och skolklasser kan också göra det här, men föreningar och ideella föreningar kan göra det. Så det här har vi precis startat nu. Du får gärna promota det om du vill. Vi har inga sponsor. Nej, men vad handlar föreläsningarna om? Jag snackar hellre om kläderna nu. Jaha, okej. Okay. Jag kan prata om föreläsningar också. De kan gå in på ravelli.se eller på Facebook, Ravelli AB, där, följ oss. Det finns väldigt roliga bilder där förresten. Mm. Är det du och Andreas då? Står ni i kalsongerna då? Nej, det gör vi inte. Vi vill inte visa våra bajskroppar, det går inte. Jag hittar ingenting annorlunda som jag skulle ha gjort annorlunda. Jag slänger sig efter bollen för jävlen! Jag är så övertygad så det är sanslöst. Du där uppe! Ska kunna bli predikant i USA någonstans, för jag är 100% säker på det här. Alla tecken tyder ju på att alla spelare är på gång. Du där uppe! Och då vet jag ser på spelarna att de verkligen vill och kan, och jag känner det. Ja. Vem skriker han på? Alltså, det kommer från ingenstans. Kvällspostens journalist. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Nej, ta upp den igen. Jag vill bara berömma den här utemöblerna där. Det är ju fantastiskt. Snygga. Ja. Jag tror han har dem kvar. Nej, de är underbara. Jo, men Kvällspostens utsändning hade varit så himla negativ mot Andreas och Östers IF. Ja. Och nu hade de spelat väldigt bra ett tag då, och sen hade vi fått ett utbrott på honom där uppe. Och sagt, men du där uppe! Så. Det känns ju rätt taget ur sitt sammanhang där. Det kan man ju lugnt säga. Lite Peter Wahlbeck typ eller något. Du! Ja, vi har väl sagt många fel att jag är uppe på plan, kan jag tänka mig. Men du har inte varit så farlig, va? Ja. Du är ju sådär trash talk i målet. Jag tycker det blir så överdrivet. Jag kan mer vara den som går ännu längre och driver med trash talket kanske. Alltså för att det är lite löjligt typ. Exempelvis? Ja, men om det står någon vid hörnan där liksom och försöker vara lite seriös mot mig, då skämtar jag bara lite tillbaks liksom att han är... Ja, jag vet inte vad jag säger, men... Ja, men kom igen! Men är det mycket sånt idag? Det är väl inte riktigt det så mycket. Var det på din tid i Allsvenskan? Vilka var det som var mästare på det här då? Nej, men alltså vissa... Man skällde och gapade på varandra på ett helt annat sätt då. Uh-huh. Alltså. Ja, men jag saknar lite det. Jag var inte med på din tid så, men man var med på de här... Jag hann ändå spela med några av dem lite från den äldre generationen, typ Niklas Sjöstedt... med flera andra. Vad kunde de slänga ut sig då? Nej, men det var alltså nu, jag menar nu i dagtid kommer jag på ett exempel. Som Anders Svensson brukar stå vid keeper på hörnor och så. Mm. Och där är det omvänt. Han ska vara den här trevliga svärmorsdrömsnacket då liksom. Hej, jag har nu lägen med familjen och vad händer annars och sådär liksom. Och då får man bara, vad fan, det är hörna nu. Skita. Han försöker göra det för att man liksom kanske ska tappa lite fokus där och börja snacka om något annat. Och det är lite annat än trash talk där än att komma ner där och sätta bakdubbarna på tån och börja sådär som kanske är den gamla klassiska då, men... Men du, vad hände när ni spelade mot Malmö då, när ni vann, när ni gjorde det här målet i slutsekunden? Sam Larsson, ja. Ja, det var lite... Ja, men då, han mittbacken i... Och Pontus. Ja, du var ju uppe och... Ja, det var kanske lite trash talk. Nej, men det är stridens hetta då. Sa du något dumt till då? Ja, det gjorde jag ju. Sa du Pontus Jansson bor fortfarande hemma? Nej! Det gör han. Det är sant. Ja, men så kan man inte säga. Nej, jag gjorde inte det. Är det värsta du kan komma på då? Nej, men det... För han ville ju ha frispark där och skällde. Och... Nej, men när man är så uppe, du vet ju vad jag talar om. Man är så uppe och man... Nej, det var ju absolut ingen frispark. Offside var han ville ha. Jag slängde med tyvärr låg människa som jag är i det tillfället, så det bara erkänna. Jag slängde väl mig ut något om hans utseende där, tyvärr. Är det värre än han bor fortfarande hemma? Nej, det tycker inte jag faktiskt. Nej, men förlåt. Och så blev det bara... Typ så kom alla andra bara, vad sa du? Och så upprepade jag då det kanske. Och så kom det plötsligt 5-6 gubbar omkring mig. Och... Nordin i spetsen.
Var han med där? Ja, han var inne på plan i alla fall. Nej, men så det blev dumt. Jag lägger upp handen och säger att det var dumt, förlåt. Men just nu sätta kanske. Ja, alltså, det hör ju till. Men jag tror inte folk förstår det där. Alltså. När man är inne i en match där man vill vinna. Alltså, för min egen del var det så att jag kunde ju mörda för att vinna match. Mm. Även om vi spelade mot världens bästa fotbollslag så kunde jag acceptera att vi fick stryk. Mm. Och det värsta av alltihopa var ju det att jag kunde till och med bli förbaskad på mina egna spelare, för jag tyckte inte att de gjorde tillräckligt mycket. Mm. Men blir det extra påtagligt som målvakt då? Jag vet inte. Vi är ju olika, vi människor. Utespelarna kan ju gå ut och smälla på någon i närkamp. Det kan ju inte vi göra. Nej. Men tror du att det finns en annan mentalitet kring det idag? Att spelarna idag är liksom bortskämda, de tänker på sig själva, de ska ut och bli proffs direkt och sådana grejer. Tror du att den här riktiga, de här många vinnarskallarna har försvunnit? Nej, det tror jag inte direkt. Alltså, sen var det ju så här också på vår tid att när vi sysslade med den här idrotten vi gjorde med fotboll så var det så himla viktigt ekonomiskt sett också. Mm. Men jag berättade ju innan att vi hade köpt hus upp i Mölnlycke 93, eller ja, 93. Och jag menar, skulle jag bli skadad? Hallå? Mm. Jag hade inte den ekonomiska bufferten på den tiden så att jag kunde inte få några pengar på ett halvår. Det går ju inte. Så att det var så viktigt ekonomiskt sett också. Jag menar, har du en plattform att stå på där du har tjänat ett visst antal pengar, så jag menar, då beter dig. Då är det inte så alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Förstår ni vad jag tänker ungefär? Mm. Men jag menar, om du som Zlatan har 800 miljoner så kan man ju bara hallå. Jaha. Inte det även ett nutida problem, ja? Med skador och pengar och vad händer? Om du är skadad så får du väl ingen lön? Nej, så sett det. Det där med försäkringskassan och allting. Det är ju, är det ändrat nu, eller vadå? Nej, men ni får väl en viss summa? Jo, man får ju en viss, man får ju upp till ett visst belopp och så sen får man väl ha en försäkring sådana vad som täcker upp. Men du kan aldrig täcka upp till 100. Det kostar. Men det är väl inte någon upp till 80 någonting kan man ju täcka. Med den försäkringen, ja. Men den är väl snordyr också, va? Jag vet inte riktigt, men det beror på hur mycket man tjänar. Ja, det är lite olika. Ja. Men den procenten från där man ska säga det här taket upp till de här 80. Mm. Det är väl lite individuellt vad man tjänar som sagt, men det kostar ganska mycket. Mm. Thomas, jag måste fråga dig också, svensk fotboll idag. Hur mycket följer du? Hur mycket ser du? Följer Blåvitt och Öster. Åtvid också, som är det tredje laget som jag håller på. Landskamper. Jag går inte ofta. Jag tittar heller på TV när IFK spelar, för jag tycker det är så jobbigt att gå. Vi sitter så illa till på och vi sitter där bakom det, så man får böja sig fram med en gång, så står det en massa folk i vägen. Så att, men jag följer ju Blåvitt stenhårt, alltså. Det är självklart. Vad tror du om Blåvitts chanser i år? Ja, det har ju, alltså det är svårt att säga. Det beror precis på hur killarna tar det här. Det finns två olika scenarier, tycker jag. Alltså, det ena är ju att eftersom det har varit så mycket turbulens i klubben med ordförande som har avgått, Håkan Mild som slutar, spelare som har stuckit som Tobbe Hysén exempelvis. Då kan man antingen lägga sig ner och tänka, nej, det kommer aldrig att funka. Eller så knyter man även. Det menar Sam Larsson, sa jag redan för några veckor sedan. Han måste kliva fram, det gjorde han ju sist. Fem baljor gjorde han, va? Ja, det var Söder, men han passade till typ 25, tänkte jag. Ja, det var ju Söder som gjorde 5. Mm. Ja. Och Sam tänkte jag, Sam Söder, vem är det mer? Jag tänker på han, vänsterbacke. Mm. Ludvig Augustinsson. Augustinsson, ja. Någon till, ung kille. Jag vill att de ska ta klivet fram nu och ta det ansvaret när Tobbe har stuckit. För jag har ju sett när Tobbe har spelat för 2 år sedan, när han inte hade det självförtroende. Spelade ju vänster mittfältare. Mm. Och vi hade ju ingen topp överhuvudtaget. Det gick ju ganska hyfsat ändå, tycker jag. Så att, nej, jag hoppas ju att man, jag tänker det här scenariot att nu knyter ni näven i fickan och visar att fasen vi klarar oss utan Tobbe också. Vad tänker du, John, när han säger det? Gör ni det, eller? Nej, jag förstår det där snacket, men samtidigt känns det lite sådär bara, okej. Okay. Alltså om ordföranden lämnar eller sportchef och sådär, det har ju ingenting med våran prestation att göra på plan liksom. Men att spelare och så lämnar,
Det kan man ju förstå att det blir lite sådär, man funderar kanske, ja, vem ska ta det ansvaret och vem ska göra de målen och vem ska göra det och vem ska passa dit och vem ska liksom, ja, alltså vem ska vi axla de här olika rollerna som både Fanerud och Dyrestam och Tobbe och alla möjliga har haft, vilka ska ta över det, men det är ju liksom bara spännande att se liksom hur ska det bli, vi vet ju inte just nu, men med den här starten vi har och allting och vad en bra start skulle kunna innebära. Det är ju en jäkla god känsla som man går och väntar på liksom, att man ska, återigen ska få mäta sig med de här lagen och se vad vi ligger. För just nu känns det som att vi ligger nog jävligt bra till, men hur bra är vi jämfört med de andra lagen? Nu vet man inte riktigt än, och det är ju bara allsvenskan att den ska dra igång. Det krävs ju bara att den ska dra igång för vi ska se det, och jag tror det kan bli riktigt jävla bra, men samtidigt så skulle det kanske kunna bli dåligt med. Jag vet inte, vi får se. Det känns väldigt spännande. Jag tycker det är en väldigt intressant start också. Ni möter AIK borta, va? Mm. Ja, precis. Och sen Malmö hemma. Mm. Jag tror det är en perfekt start. Ja, det tror vi också. Det är ju mycket bättre att möta de här lagen än att möta en nykomling. Absolut. För nykomlingarna vinner ju alltid i början och spelar med så mycket inspiration och vill vinna. Och sen försvinner den efter ett tag. Så det är ju bättre att möta AIK som inte vet riktigt vad man står och Blåvitt vet inte heller. Då känner man på vad oerhört resultat eller kanske man kan vinna också. Och Malmö då som jättepress på att de ska ta det igen. Mm. Mm. Ja, det är en kanonstart tycker jag. Absolut. Det tycker alla vi. Samtidigt så är det ju kuppen pågår ju nu. Och det för oss osökt in att tänka på det som hände förra året. Så vi ska bara titta på lite klipp från det också här. Inte dig. Du är inte orolig. Titta på det här, John. Tänker man först det här i slutet, när alla fans springer in, vad tycker man om det egentligen? Är det jobbigt eller är det kul? Alltså, jag vill lite vad ska man säga, berömma det beteendet i och med att det inte är regelrätt så sett. Men i detta läget så var det ju faktiskt kul så sett, måste jag ju säga. Mm. Vilket kanske inte folk tycker att jag ska säga, men det var ganska roligt faktiskt. Mm. Det var bara eufori, man visste inte riktigt. Jag har nästan inga minnen från planstormningen där, jag vet knappt egentligen vad som hände. Mm. Det var bara eufori och väldigt roligt. Sen är det ju väldigt idiotiskt det som sker senare, att man börjar uppvigla mot Djurgårdsfansen och de bitarna. Mm. Men in och krama oss och vara lite glad och så ut liksom. Det började inte vara hån och bråk och sådana grejer. Så det är jag ute för, men just vid detta tillfälle då så var det var bara roligt. Det var första gången jag vann något stort så på elitnivå liksom. Så det var speciellt var det. Just det här var ju såklart en straffläggning också. Där har vi ju en liten gemensam nämnare också. Alltså som målvakt, hur går man in och tänker inför en straffläggning minuterna innan? Det är väl ganska individuellt, men just vid den här straffläggningen så kan väl jag bara säga att vi hade väl dominerat matchen lite och det laget som kanske är lite sådär halvt om halvt underdogs kanske gjort lite sämre och kommer in i straffläggningen. De kanske mer går in med känslan att nu har vi allt att vinna, men jag tror hela vårt lag och jag känner framförallt att vi gillade detta läget. Djurgårdarna var lite mer så här, om man sett och kände lite då med i sitt kroppsspråk och så att det var lite mer så här, de såg lite mer sammanbitna ut och lite mer nervösa kanske, medan vi var mer så här och liksom Filip började väl och bara dynga in någon och jag kände mig lätt som en fjäder liksom och tänkte mig, kom skjut bara liksom. Och har man den känslan då brukar det väl ofta gå bra, men hur man hittar den känslan är väl svårt, för den vill man väl alltid ha, men just vid detta tillfället så hade jag en jäkla god känsla och den vill man ju bara konservera och ta upp vid varje sånt tillfälle, men det var lätt då, jag kände bara att vi vinner detta, det var den känslan jag hade. Känner du igen det han säger från 94? Hur tänkte du? För det första måste du veta att du kan, att du har gjort det innan, att du är duktig på straffar. Mm. Och sen måste du vara bra tränad, rätt målbild, rätt fokusering, lagom anspänningsnivå.
Och sen får du ju ha, alltså, du får ju se till att de, du möter de som skjuter straffarna är på en sämre nivå då, att de kanske inte skjuter straffarna lika bra, lägger du upp dem upp i krysset varje gång så blir det otagbart. Eller allt du kan stolpa in, det är väldigt svårt att ta också. Men till syvende och sist är det ju det att är du duktig på att straffa så tar du ju straffa till slut. Det gör du. Det kan man ju ofta prata om att skyttar aldrig, du kan aldrig öva på straffar. För att när det väl gäller så är det så mycket annat ändå. Gäller det samma för målvakter? Nej. För straffar är jätteviktigt att träna. Det kan du träna jättemycket på. Jo, men alltså du kan träna och vara bäst på plan och göra det, eller vad säger jag, på träningar. Men när det väl gäller, ja, som skytt, ja, som skytt. Men när det väl gäller och du kommer pressen så är det mycket svårare. Som utespelare. Ja, det var det jag menade. Som målvakt ska du träna på det oerhört mycket. Lägg några minuter efter varje träning och be killarna skjuta straffar på det. Så att det gjorde ju vi mycket. Alltså, bollaren sköt mycket straffar på mig under VM 4. Alltså, vi körde alltid efteråt och snacka med varandra hur vi ska göra och tänka. För det där är en övningssak. Om du går tillbaka till 70-talet så var det trots inte en straff. På 80-talet börjar man ta straffar. Och det beror ju bara på en enda sak. Det var att man började träna på det. Men ni kan inte förlora heller en straffläggning. Det är ju det som är det viktiga. Du har ju ingen press på det. Nej, som målvakt är, men samtidigt... Om du inte orsakar straffen på det. Nej, precis. Då är det inte så skoj. Nej, då vill man ju ta det. Exakt. Men nej, för min del är det bara kul att det är samma, vad säger man, andemening eller något, sitta och snacka straffläggning med Ravelli. Men så Ravelli. Fick du fett att göra. Nej, men jag menar 94 och Svenska Cupen, det är ju andra olika planeter. Nej, men det är ju samma sak. Men det finns ju ett sätt, jag såg tjejerna, domlandslaget igår, ett sätt att gå på. Det är fram först och sen stänger hon så här. Det där förstår inte jag. Jag menar, stå på linjen och så om du nu ska chansa, kasta det så långt ut du kan då för tusan. Ta ett steg fram då, du har redan tappat. Det jag ser många målvakter som går fram och sen kastar de sig. Vill de bli större eller vad är... Nej, men då kan de bryta ju vinkeln lite grann kanske, men du kommer ju inte lika långt ut. Men varför blev du själv inte tränare eller målvaktstränare efter karriären? Alltså, jag fick frågan, Totte frågade mig om jag tränade Frölunda på den tiden. Men jag hade spelat fotboll på elitnivå från jag var 14 år gammal fram till jag var 40 år gammal. Jag ville göra någonting annat. Alltså, du vet, det var fotboll varje dag under så lång period. Så att till slut, det räckte. Jag gör ju lite, jag hoppar in och hjälper. Målvakter i klubbar som behöver mig ibland och sådär, målvaktsskolor och sånt där. Men att vara med som ni har, målvaktstränare, som är med varje dag, varje bortamatch, varje träningsläge, då går man ju tillbaka, som är borta lika mycket igen. Ja, jag har en målvakt som behöver det för övrigt, för jag förnedrade honom på träningen. Men det kan vi ta en annan gång. Men däremot skulle du kunna hoppa in och göra lite småinhopp. Alltså, om man en dag i veckan, två dagar i veckan, och köra lite och snacka lite och hitta rätt målbild och snacka med målvakterna. Det har inte haft några större, men inte varje dag, det går inte alls. Det är inte min grej. Är det dags för Letterman? Nu kommer någonting här som vi kallar för Är detta något? Ladies and gentlemen, it's time for a little something we call Is this anything? Here we go. Is this anything? Då är det dags för, jag har vi sagt. Patrik har med sig en grej här då och så ska vi bestämma om det här är någonting eller om det inte är någonting. Och det är någonting som ni bägge två kan relatera till, kan jag säga. Och vi kan börja med John. Ja, en plastboll. Ja. Okej, men den här, det är ju ingen... Nej, det var så. Jag kanske inte får säga. Jo, det är lugnt. Säg. Det är lugnt. Här får man säga vad man vill. Ja, det var du som sa det. Ica. Men är inte de... Nej, de är inte sponsor längre. Nej. Och det är... Varför har de slutat med det? Ska vi lägga tid på det? Det är som att svära i kyrkan och nämna Ica numera. Ja, men om vi ser bort från Ica. Vi tar den största sponsorn. Prioritet för nu. Nej, men det handlar om Patricks hjärtefråga det här. Plastbollar till kidsen. Jag tycker det ser ut innan.
Jag måste bara säga en sak så jag kommer ihåg. Enda gången jag kommer på halva plan med bollen var med den. Det var faktiskt en rolig grej som hände när jag stod på Gamla Ullevi som litet barn. Då, så stod vi precis vid spelingången. Och så kom några ut och du kommer först då antagligen så här. Och sist så kom ju Dick då, Dick Last. Och så såg han att vi stod där, jag och en kompis. Han gav mig en boll och så såg han att min kompis inte fick en. Så han sprang in och hämtade en boll till åt min kompis. Och sen dessutom efter matchen, när vi var på väg hem då, så kommer en bil och tutar på oss och så är det Dick Last och vinkar då. Och här känner han igen oss från de här killarna, småkillarna som man fick bollar av då. Det är också sådana minnen. Jag har ju också hetsat sig fast. Jag menar, Blåvitt spelar mot Öster, kan det ha varit 77-78. Ove Kinnvall var med i Blåvitt. Och efter matchen så kommer han ut och så vill jag ju ha hans autograf. Han skriver inte det. Och det kommer jag ju ihåg som det var igår. Alltså, just sådär etsar sig för att jag har tagit upp det med Ove några gånger också. Så, men nu vill jag inte ha det längre så kvittar. Men just sånt, alltså, ja, det är... gör man en bra grej, man förstår inte hur mycket barna kommer ihåg. Nej, och det var det jag sa på telefon till dig också när jag var uppe 7-8 år gammal på kamratgården och fick skjuta straff på dig då, på er. Det var ju jäkligt stort och sen var man ju liksom fast efter det. Men tillbaka till frågan, är detta något? För Blåvitt? Ja. Självklart. Vad tycker du? Ska den tillbaka eller ska den? Den ska tillbaka. Jag förstår inte hur folk tänker. Jag menar, det är ju marknadsföring. Precis. Mm. Nej, det är ju jättesmart. Det är någonting med andra ord. Absolut, med utropstecken bakom. Ja. Såklart. Jag som han brukar göra också. Det är nästan likadana bollar nu, tror jag. Ja, ungefär. Går så också. Vänta bara till de skjuter dem. Ja. Alltså. Häxpipa eller? Brazuka. Vi har ju egentligen bara en liten avslutning kvar på det här programmet då. Mm. Och det här blir stort. Det är någonting som vi också har stulit från gamla talkshows och det är ju Arga leken, som du säkert känner till. Första gången så körde jag mot Haglund, andra gången var det tänkt då, det här fick inte tittarna se, men tanken var att Robin Söder skulle köra mot Lasse Vibe. Men Robin löste inte det helt enkelt, han fick ett... Han garvade innan. Ja, så jag fick ju köra mot Vibe då. Mm. Men tanken här nu är att ni två ska köra Arga leken mot varandra. Som Patrik startar då. Men hur mycket får man ska... Får göra vad du vill. Men när åker man dit då? När du brister, kan vi säga. När luften kommer ur. Man får inte säga något. Fan, det är Ravella. Han får sätta sina egna regler. Nej, man får inte säga något. Det är det som är grejen då. Du sitter kvar och håller i tävlingen. Ja. Men jag har bara 30 sekunder på er. Så tar jag så bara 30 sekunder. Andra kameran. Ja. Och hur var det med det här minneskortet? Jag håller det. Ja, det är lugnt. Men vad fan har hänt med den där? Lång match. Men ni kan väl sitta, då kan vi bara byta plats egentligen med mig. Aha. Om John kommer hit. Ja, och jag sitter bredvid John då? Ja, precis. Ja, nu klarar du detta. Jag tänker att jag ska göra någonting specialare. Har du koll på allting där? Jag försöker tänka på något annat. Så fokusar du med den, det vet du. Tänk på det. Är du med där, Niklas? Ni får vara lugna här, jag har inte dratt igång ännu. Har du tid då? Ja. Måste man sitta så? Ni får sitta hur ni vill. Han börjar direkt och lägga ut små krokar. Du får titta. Ett bra tips är att titta ner. Säger en som aldrig har gjort det här. Har vi bägge två? Att det är blixten bara. Filmar du? Arga leken. Thomas får dricka först, ta det lugnt. Arga leken börjar nu. Fan, det gick så bra! Han förlorade! Ja, han förlorade! Det gick så bra! Ja, det var... Men så... Fan, vad starkt du var där! Men när du började knäcka dig så... Ja. Men, du var så här dumman! Ja, förlåt, skrattade jag på dig? Nej, jag vet inte. Tittarna får bedöma. Jag tycker faktiskt... Hur kan ni gå så snabbt från att jag kände bara det här hur lugnt som helst? Sen bara det kom. Men du knäckte dig först väl, eller? Ja, jag skrattade för det.
glöm nu inte den tävlingen vi har med årskortet. Ni ska ta en bild på herregud, jag tappar det nu. Det står på bloggen. Kolla där. Vadå, ska ni ta en bild på mig? Är det något problem eller?